Hej och hjärtligt välkomna till H486. Spelar in här i Lygnared. Ligger mellan Alingsås och Töllsjö. Här passerar jag mycket på väg till det militära gång i tiden. Jag har en strålande fin dag idag. Högsommarvärme 25 grader. Man märker också här hur man vänjer sig vid värmen. Vi satt ute igår och vi tyckte det var så väldigt kallt. Men termometern sa att det fortfarande var behagliga 14-15 grader. Men vi förändras med temperaturerna. Och nu är det inte längre hettan som plågar oss, utan nu är det kylan. Det här visar ju också, tycker jag, vikten av att utsätta sig för de här extremerna, både värme och kyla. Och kyla har vi ju praktiserat i fjol här, jag och Kalle, min kollega i bokskriveriet, där vi simmade kallt, och jag vill anse att jag fick väldigt goda hälsoeffekter av det. Bland annat så blev jag av med ett besvärligt hudproblem som har plågat mig säkerligen i 20-30 år. Nåväl, det här är inte ämnet för dagens föreläsning, även om det faktiskt också ingår i det hela. För alla delarna sammanstrålar, men det behöver ändå inte bli en kompromiss. Och det här är ju kvantfysikens viktiga budskap, att saker och ting kan vara 100% partiklar, materia. Klassisk fysik för all del, ja, på sätt och vis. Men också 100% våg. Och jag nämnde i 484 att med Klein-Bottel så får vi en väg ur kompromissidén. Ett mellanting. En förhandlingssituation. Och nota bene, kom ihåg, i den västerländska tänkandet så har vi två kontrahenter som kämpar om sanningen. Kontrahent A och kontrahent B. Tänk er på den grekiska agora. Den som vinner får sanningen. Den har hela sanningen. Sanningen är viktig. Men hur gör vi då när vi ska samarbeta? Ja, då måste vi göra en kompromiss mellan de två kontrahenterna. Eller framtida kontrahenter. Och här har vi nackdelen i ett nötskal med den klassiska logiken, det västerländska tänkandet. Och det är att i slutändan så finns det inte mycket sanning. Utan vi är hela tiden tvungna att göra kompromisser. Det som på ytan verkar så resolut och bestämt som Aristoteles och Platon slutar alltid som kompromisser. Bra exempel är när man använder Platon. Platon från fria tyglar att implementera hela sitt teoribygge i verkligheten. Och därmed skapa en ordning. Men här ser vi helt plötsligt att här förekommer någonting helt annat. Det blev en katastrof i Syrakusa. När verkligheten mötte teorin så fungerade det inte längre. Allting havererade. Och det här visar att vi måste kunna ta med både teori och praktik. Vi måste kunna ta med både partiklar och våg. Men någonting spärrar i vårt tänkande. Så vi utesluter det ena på det andra.
Och där någonstans havererade likt Syrakusa. För får vi inte med praktiken, vad är då dessa stora teorier värda? Och vad slutar det med i slutändan? Jo, det slutar alltid med mellanmjölken. Inte standardmjölk, inte den röda och inte den blåa lättmjölken. Utan vi hamnar i en kompromiss. Och hur god är egentligen mellanmjölken? Och hur bra är den egentligen? Ja, jag skulle vilja säga, och nu menar jag bokstavligen också, jag menar mellanmjölken. Den är en logisk kompromiss. Den är platonsk. Bokstavligt menar från min sida. Det är ingen bra lösning. Vi har gjort en slutsats någon annanstans i en stratosfärisk bemärkelse. I idévärlden. Och vi har skapat oss en mjölk som vare sig är god eller nyttig. Och jag skulle vilja säga att den är baserad på en felaktig, disharmonisk bas kan man säga. Inte en balanserad väg. En balansering mellan motsatser som aldrig är en kompromiss. Aldrig någonsin. Och det här är den farliga lockelsen med det västerländska tänkandet. Det är att det på ytan verkar så fantastiskt resolut och bestämt. Men att i själva verket hela tiden är ett kompromissande. Och här får vi väl återigen hylla vår föregångare, vår idol Edvard de Bono. Och det är bokstavligen hans ord. En kompromiss är aldrig en bra lösning. I utvecklingssammanhang. När man konstruerar en ny möbel, en bil, en affärslösning, ett sätt att hantera aktier, en förändring i administration, databaser och så vidare, så är en kompromiss aldrig någonsin funktionabel. Det är idén som är funktionabel. Det kreativa. Sen kommer logik. Sen kommer förklaringen, varför ska vi ha den här lösningen? Och då verkar det, nota bene, det här sa jag för 2-3 år sedan, naturligtvis från de Bono, att i efterhand så verkar det vara en kompromiss. Och jag tänker på lösningen i Israel-konflikten på 70-talet mellan Anwar Sadat och Menachem Begin. Där man kom på att lösningen vore att demilitarisera Sinai-halvön. Och Egypten kunde återfå den och äran. Och Israel kunde behålla det som var viktigt för dem. Och det var försvarsmöjligheter utav landet. I efterhand ser det ut som en kompromiss. Men går ni tillbaka bara en vecka innan så fanns inte den kompromissen. Kompromissen var alltid i läget innan man kom på det att dela sina i halvön. Vilket hade varit erbarmligt. Och jag ska nämna lite längre fram att det finns försök i världen här att förena de 100-procentiga motsatserna och låta dem fortsätta att vara motsatser. Och två jag kan nämna, en känner vi till, det är Alexandertekniken. Där vi hittar inte en medelväg utan en balans med fullständig spänning eller åtminstone densitet i det dorsala.
i det ventrala, förlåt, i det svarta partiet, dorsala. Baksidan, låren. Upp över bröstet, halsen, in över läpparna, upp över öronen. Och ett befriande över hela ryggsidan och framsidan. Och den lättare dorsala börjar över näsryggen, går ut över ögonen, hela baksidan av huvudet, ner över ryggen. De här fria, fina partierna på baksidan av armarna här. Och hur du går ner över ryggen och här vänder på framsidan låren ända ner till mitten av tårna. Fria, lätta, expanderande, vita partierna, eller gula, ljusa. Medans de mörkare, kontraherande, sammandragande, tyngre, jordgrundade, stabiliserande, båda samtidigt. Och det är Alexander-tekniken. Det andra exemplet är helt nytt, aldrig tidigare upptaget annat än i marginalerna. Och det är Zen ifrån Japan med Z. Kanske ska uttalas Zen. Och där undviker man också på ett fantastiskt sätt mellan mjölkskatastrofen. Allt kan vara 100% vad det är. Och sen kom till väst, Suzuki införde det. Men på grund av frånvaron av Kleinbottel så blev det alltid mellanmjölk av det. Det är totalt oundvikligt. Vårt angreppssätt är i våra själar, våra kroppar, våra andar motsatslagen på det gamla sättet. Och utan Kleinbottel så kan vår organism inte förstå ett annat alternativ. Det är först när den upptäckten, tack vare Felix Klein, som vi kan gå den vägen. Det är helt nödvändigt och det är viktigt att inse att det blir alltid mellanmjölk annars. Inget fall i väst har det blivit annat än mellanmjölk. Det kan liksom inte ske av en slump. Det är viktigt att förstå kroppen och själens enhet. Det ska förstås tankemässigt i våran logik, i våran fysik. Där måste vi göra det. Alla, men också i våra kroppar. Sen förenar spänning och lätthet, handling och inaktivitet, materia och icke-materia, intention, extension och så vidare. Och jag tycker namnet på några av de här indiska tankesätten har lurat mig länge. Och det är Madhyamika. En inspiratörsideologi till det här sen, och som ofta kallas medelvägen. Och jag har oundvikligen alltid hamnat i mellanmjölken. Det kan jag villigt erkänna. Utan Kleinbottel hamnar vi alltid i den gröna, erbarmliga mellanmjölken. En logisk kompromiss. Inte utveckla de mejerierna på basis av vad som smakar bra. Utan vi använder logiken så mycket i vardagslivet. Även när vi handlar och när vi dricker och när vi äter. Klassisk logik är alltid närvarande i våra lite mer abstrakta handlingar. Och när vi konstruerar en mjölk så är det abstraktion. Och då hamnar vi klassisk logik och motsatsen. Tack gode Gud finns ingen mellanmjölk någon annanstans. Och jag är ändå inte, ska tillerkännas, någon större mjölkdrickare.
Jag låter det här bara vara en liten kort introduktion här. Men jag ska titta lite grann på om man inte kan hitta ett samband med detta Zen och Alexander-tekniken. Och jag vill också tillägga att Jung hade ett visst intresse för det här Zen. Och Jung verkar också vara en väg ur mellanmjölken. Men vi undersöker vidare. Jag tackar så mycket för mig denna förmiddag här ute i Lygnared. Som verkar vara en allas strålande dag. Jag ska ta tillfället i akt att vila ut lite grann efter den hårda bataljen i veckan. Stort tack för mig. Hej hej.